Gustav 59, 59. Ivar 26. Så här skriver Tobias i Bergsviken. Varför skriker man när det gör ont och inte till exempel bingo? Man hade kanske kunnat skrika bingo vid plötslig smärta. Bingo! Det är bingo mellan pärlarna vänster. Men som ni märker så blir det en del praktiska problem. Förlåt! Vi hade inte bingo. Han såg fel. Bingo var fel. Vi fortsätter på två här då. Men visst blir det roligare. Det håller jag med om. Bingo! Hade ni bingo eller inte? Nej, vi såg fel. Igen. Det var han.